Wow. Det är det att Sten gungade ut som att jag trodde jag ramlade ner. Mm. Vad fan ska vi nu över här då? Här på. Jo, det gick. Alltså om det är, vi ska veta inte. Här är inte stegen. Mm, jag tänkte säga det är nog, man ska nog ner på den. Ja, hit är det nog. Waiting for other play. En kniv. Ja. Vapen och grejer. Wah! The payload is nearing a checkpoint. Har en bomb. Ah! Har han blivit bakom mig? Wow. Aha, var du. Oh, men du slår mig. Men fan vilken jävla lång... Akta! Men för... Nähe, menar du det? Vad var det? Faller lite saker. Ja. Men hoppa. Möss. Nej. Jaha. Ah shit. Meet Deli. Vad fan var det? Jag såg bara typ en anorexia. Men bra för nyligen. Är du här? Go back. Go back. Ja, där är du. Där är hon. Han inte ser någon typ. Det var ju här. Kom den rullades mot mig. Ja. Det gillar jag. Detta, att de är så... Ja. Vet du, vad heter det? Dynamiska eller vad det nu. De var lite fysiskt på något sätt. Ja, så heter det. Ja, ja, vi har fattat att du är i närheten. Jag hängde det kroppen. Fan, är det grisar eller? Va, går du att se under kjolen? Mm. Ja, det är det. Fast det är inget, det är en super trosa typ. Åh, oh, vita var då? Ja. Åh, en kropp. Men kan ens gå? Sparka upp dörrarna. Nej, så är det. Wow, han kastar kniven. Åh, coolt. Men det gör man... Nej, vad är det? I can hear a bomb. No! Jag kastar knivar med denna. Hur var det? Nej, det är oändligt. Jaha, nice. Sluta kasta kniv. Jag nailade fast den. Jag nailade fast den. I halsen. Aj. Wow. När du hoppar blir det helt bara... Det är en så han nailar fan fast honom ordentligt ju. Men bort! Vad är det? Där uppe.
på nu. Nej. Det rör vi inte. Hjälp, jag håller på att dö. Du har ju för fan... Jag är så still. Va? Du har asmånga knivar på mig. Du har typ 3 knivar och sticker armen på dem här. Sitt en kropp. Va? Där? Gör det ingenting? Ja men det är alltså... Jo, nej! Missa hon. Det var lite svårt att gå där nästan. Jag hade lite panik. För då? Jag hade as lite sånt där liv eller sånt för att hålla mig kvar som... Jaha. Du har ingen ammo kvar gärna typ. Fel läge. Men! Ramlar ni? Smart. Han är uppe nu igen. Jaha, måste ducka. Fin. Fin tavla. Jo, ser lite ledsen ut. Eller tv-skärm, eller vad det heter. Alltså han spelar Mine. Ja, så då. Inte Minecraft då. Fast Minecraft är ju en helt annan sak. Min kraft. Du är igenom i ditt huvud. Stack upp då. Well, if ever there was a mouth of madness, we are staring into it. Uffa, det var mer vad jag läste. Nej, allting blir svart. Va? Det blir typ svart på mig. Den där baggan. Oh shit. Aj. Tänkte väl säga det. Men måste den komma så. Jag börjar bli trött med den här fienden. Vad är de då? Samma sak hela tiden. Oj. Vänta. Wow. Vänta. Nej. Det roliga är att jag kan hålla dem hur länge som helst. Jag räddade dig där. Wow! Akka! Hoppa! Akka! Du vill inte skjuta han? Ja, han exploderade ju. Ja, jag sköt han. Vad är det som låter? Det är ett tinnitus. Lite andning där. Sluta kasta kniv. Ja, de vill jag ha. Ja, men vad är din kniv? Kom inte, jag vill... Vänta, stå stilla, bakom mig. Oh, vänta, stå stilla då. Du har en kniv i armen. Så håller du en hammare. Nej, ja, den kommer här. Contact left! Shit! Ah! Oh! Va? Den var inte...